När jag startade den här bloggen så var hela idén att den skulle handla om ifrågasättande. Var det verkligt? Och samtidigt så älskar jag att leverera svar. Och det är en egenskap, eller man skulle kunna säga ett personlighetsfel som jag har. Som jag jobbar med, att kanske inte alltid gå in på de här klatschigt formulerade sanningarna om hur saker är som avslutar diskussioner, istället för att kanske tänka ett varv till, processa problemet och ställa fler frågor. Och jag blev glad i veckan när en kille som heter Daniel skrev den första videofrågan in till bloggen. Och han ställde frågan just, varför måste vi söka sanning? Och då inser jag att, ja, det kanske är det som jag får er att tro. Att man ska söka en sanning. Och jag tror inte att sanning egentligen existerar. Inte oberoende av mänskligheten, inte oberoende av universum. Utan sanning är någonting som vi själva definierar. Vi hittar på våra egna sanningar, och det gör vi oavsett hur mycket vi funderar på vad som är sant eller inte, så hittar vi på våra egna sanningar. Och filosofi handlar egentligen bara om att se till att de sanningarna är någorlunda genomtänkta. Så, alltså, ja, för filosofi det är ett solospel enligt mig. Det finns inga präster eller munkar eller mästare på något berg i något avlägset land som kan leverera de sanningarna som gör att du kan leva ditt liv. De här 10 Guds bud eller de här 10 stegen till ett bättre liv som självhjälpsböckerna lovar dig. Utan livets patiens är någonting som du måste lägga själv. Du kan inspireras av andra, du kan få frågor som får dig att börja tänka, fast i slutändan så är det du som måste lämna korten. Och den här patiensen är alldeles för komplex för att det ska kunna finnas en trestegsmodell. Eller 10 regler som du ska leva efter för att kunna lägga ut korten på rätt sätt. Och jag vill inte komma med sanningar. Jag har gjort det och jag kommer göra det igen. Men det är mina sanningar. Det är mina sanningar som jag har hittat av att filosofera. Och ni som ser det här, ni måste hitta era sanningar. Och nu inser jag att hela det här videoklippet också har handlat om att sitta och leverera sanning. Så snälla, ta allt jag säger med en nypa salt. Och käfta tillbaka eller hitta på något helt annat.